det knastrar gott under skidorna och det biter lite i kinderna, men det är väl precis så det ska vara en vinter, eller hur? Skidåkningen här på Romalpin är i alla fall helt fantastisk. Det är kall, fin snö och alla 31 nedfarter håller verkligen världsklass. Och ni vet väl om att vi har öppet dagligen klockan 9-16 ända fram till och med den 8 april. Jag vill även passa på att slå ett slag för våran isbana. Nere i Romedal har vi en isbana som är öppen dagligen mellan klockan 9 och klockan 8 på kvällen. Så ta med dig egna skridskor eller hyr av oss på plats. Varmt välkommen till härliga vinterdagar på Romalpin.